Det är två på dammen och två vid... Nej, nu gick alla till dammen. Men det säger. Jag ser tre fallskärmar mot dammen i alla fall. Ja, det skulle jag. Ja, offensivt får man se. Oj, jävlar! Downad. En till vänster, till vänster. Jag är nästan nere. Jag drog en till därifrån. Drar du artillerystriken eller? Ja, jag har gjort det. Jag har gjort det. Bra. Ja, tog ut den där även också. Oj, till vänster, nere i dalen. Han går runt oss. Pusha han nu själv? Ja, jag ska ta en tape då. Ja, kommer han.